Här står vi med Magnus. Jag har precis vunnit mot IFK Skövde. Storseger. Känns det direkt upp matchen? Känns bra. Jag tyckte vi gjorde en första halvlek är den bästa halvlek i cupen hittills. Skövde försökte spela fotboll, det gillar vi. Men vi spelade riktigt bra, så första halvlek var nöjd med. I andra halvlek så blev det lite sämre spel beroende på att det var några killar som ville göra för mycket själva. Första halvlek den bästa hittills. Vi spelar på Axvall plan. Vad tycker du om planen generellt? Jättefin gräsmatta. Jättefin plan. Och igår var vi i Igelstorp. Också jättefin gräsplan. Vi är inte vana vid det i Göteborg. Vi spelar ju bara konstgräs i princip. Vissa stunder under matchen såg det ut som ni var redo att hoppa in själva på planen. Är det någonting som alltid finns på sidan av på ner på coachen? Ja, jag har mycket engagemang. Jag har svårt att klara mig utan engagemang. Är det någonting du tror speglar upp på spelarna när du kör igång där på sidan? Ja, det får du fråga dem, men jag vill ha mycket engagemang, jag vill ha mycket löpning. Eller vi vill ha mycket löpning. Vi är ju ett ledarteam på fem och Häcken har ju en spelidé, så att den bygger ju på mycket engagemang, mycket löpning. Mycket aktivt. Att nu är gruppspelet slut, nu väntar slutspel, vad är tankarna direkt efter? Nej, en match i taget är man sådana här turneringar, va? Vet ju aldrig vilka man möter, hur tjusningen man är på den här kuppen, man vet ju inte vilka lag man möter och vilka lag man kommer med. Man kan ju möta lag som är bra namn på pappret men som är här med ett annat lag eller något som man aldrig har talat om som är jättebra. Så det blir spännande att se vilka man möter. Att bära lite tyngre namn som BK Häcken, är det någonting som ni axlar bra? Vad ska jag svara på den frågan? Jag kan väl bara svara på den frågan. Ja. Vad tycker du om det då? Nej, men BK Häcken är en jättefin förening, en välskött förening, jättebra ungdomsverksamhet. Välskött på alla sätt och vis. Ja. Som fostrar många bra fotbollsspelare. Och det är ju det handlar om att i de här åldrarna att skapa killar som spelar bra fotboll och tycker det är kul att spela fotboll. Amen. Då tackar vi för medverkan och lycka till i framtiden. Ja, tack! Bra kupp också, bra.